Tack, vad kul. Jag trodde inte jag skulle hinna köra den till. Det är lite späckat schema ikväll. Vad ska jag köra då? Är det någon som har en... Vad sa du? Vägen är lång. Den är lite trist att spela själv, men ifall någon kanske kan sjunga med så blir det lite roligare. Du kan det, du får jättegärna sjunga med. Den är som lite... Om ni vill får ni sjunga med. Vi säger så. Oh, hey.